Båda målvakterna har fått känna på pucken. Viktigt för att komma igång tidigt i matchen. Slarvigt utspelare från Borlänge. Vitanen. In en passning framför mål när att den går fram där till Berg. Björk. Han fångar upp den bysten, bra gjort. Bra passning ner mot Lindqvist. Kan plocka den. Ja, bra intention av Borlänge i alla fall när man letar back och sen in framför mål med folk. Har vi faktiskt tränat på ganska mycket nu på slutet. Kul att se. Där. Köping har startat bra. Det här får ge Borlänge en rejäl match. Här kommer Borlänge. Norberg skjuter. Bra räddning Olofsson. Släpper det tur där och vi har matchens första utvisning. Som väntar en Köpingspelare. Sex utespelare för Borlänge just nu. Men där fångar öppna upp målskyttet här i matchen. Ja, nu är det 10 år i Köping. Emil Norstedt. Får man inte slarva sådär. Man sätter in en kontring. Berg. Ja, kontra åt andra håll istället. 3-2 för Borlänge här nu. Ja, lite för... svår passning där för Elfsberg som fortfarande letar sitt första mål här. Har ju stått för 13 assist men inte hittat nätet för egen delen. Persson vill man nog se till att få ett skott på. Ja, Halvarsson som skjuter med trafik framför mål och Olofsson. Persson vill man nog se till att få ett skott på. Halvarsson som skjuter med trafik framför mål. Skickar man in andra powerplay-formationen här i Borlänge. Bra fart. Tors. Kommer hela vägen. Ja, får iväg ett avslut. Men... ja, det här ser man allt mer och mer tycker jag i hela hockey-Sverige. Att man vill spela powerplay med fart från egen solen och skapa lägena. Är det någonting som... fin skridskoåkning har ju gjort ett par mål på det sättet. Han trampar ifrån sina motspelare och skapar sig ett bra läge. Ja. Exakt. Ja, Borlänge sätter upp ett anfallsspel igen här då. Ja, det är mål! Här är Köping, 2-1 läge. Bra hemjobbet av Rickard Hanspersen också. Får inte sen iväg skottet. Ludvig Östman står i vägen där när Karlsson är på väg igenom. Tornan börjar om och få byta ut laget. Norberg. Enkel kroppsfint tar sig fram i anfallszon. Men där har vi en offside. Ah, han slår av den. Skulle nog vara offside där. Men Björk ser här på returen, reprisen här. Känns väl som att Björk är utanför han plockar. Ja, det är gränsfall. Väljer i alla fall att fria och läget uppstår för Borlänge. Men Olofsson står upp bra. Som vinner trek med Köping som kan starta igång ett anfall. Skjuter ett skott mot Johansson gånger två. Det är Johansson. Rätt för att inte det ska skapas några farligheter här. Så man kan hitta på någonting här då. Ja, tappar man pucken i dragningen där Norstedt när han kliver upp. Halvarsson. Ner för Persson. I runden finns Galbavi. Får inte tag i den riktigt. Man lägger ut här igen i Köping. Borlänge får börja om. Vitanen kan ta avslut. Håller i. Släpper vidare.
Letar skottläge där men stannar på en bowling i back. Ja, fint gjort där nu, Vitanen. Ja, bra aktion också utav Björk där som ser till att få med sig den utvisningen. Trampar in framför och blir neddragen. Svårt uppspel från Borlänge. Köping har inga problem att skicka ut den. Kunde nästan sätta in en kontring med Jonteberg också. Starvar man igen här. Halvarsson den här gången som är lite nonchalant. Och Jonteberg får läge gånger två. 10 sekunder kvar av powerplay-spelet. Borlänge börjar om. Tor, neddragen. Ja, pucken åker ut. Ja, bra försvar igen utav Köping. Man ser till att krympa ytorna för Borlänge. Ja, en liten stund har man fortfarande chansen att öka på linjen i powerplay. Byter man lite positioner. Och Johansson får inte vägskottet. Och Köping klarar av det numerära underläget. Skönt för gästerna. Efter att ha fått det första målet är lite oturligt för deras skull förra powerplay-spelet. Persson. Bort mot Galbavi som tar avslut. Dålig vinkel. Och 17.26 på klockan. Lite... Ska nästan säga att det var lite oväntat att målet kom. Det har inte riktigt varit det här. Ska se om Persson kan öka på en gång här. Skjut ett skott. Den fick Olofsson styra utanför. Man har inte haft någon jättelägen egentligen att öka på sin ledning. Utan det var... Köping började skapa lite mer lägen igen. Och sen kommer 2-0 istället. Ja, Köping har skapat mycket på Borlänges misstag här. Men Johansson har hållit det tätt. Nummer 13 i Köping. Köping har ligger i boxplaystatistiken. Ligger man 9 i tabellen. 75%. Så precis som Borlänges powerplay, man gör mål på vart fjärde, så släpper alltså Köping in ungefär vart fjärde powerplay. Så ska statistiken fortsätta hålla i, så ska det inte bli mål här nu då. Får se om det kommer vara så. Persson. Halvarsson tillbaka till Persson. Ett snyggt skott. Eller snyggt spelat ska jag säga. Skottet räddas utav Olofsson. Halvarsson lägger upp den för Bysson. 3-2 för bowlingen. Och så halkar den spelare i Köping. Och det mål! Ludvig Månegarm som följer med bort. Ja, det är olyckligt där. Dunkt, men det var ju synd för honom att han skulle ramla. Det var ju det som skapade det läget för Borlänge. Och det tog man vara på. 4-0 alltså till hemmalaget. Se om man har punkterat matchen. Ja, nej. Det är inget vidare för dem. Tungt att ligga under med 4-0 på bortaplan mot ett topplag så här. Och här har vi nästan 5. Persson. Galbavi framför. Hittar inte den passningen. Östman hinner den. Ja, skickar ner det. Avvaktar en offside dock. Fin öppnande passning, men den styrs utav Vitanen. Annars hade Berg kanske kunnat ha nått den där. Galbavi. Östman. Tar ett avslut. Gå på Jörgensen upp i nätet och teckning i och... Ja, tycker Johansson har varit väldigt bra så här inledes. Stått upp bra, känns lugn och trygg. Månegarm, senaste målskytten. Lägger den på mål och försöker få styrning där. Och pucken är faktiskt lös där, men blir till slut en Köpingsspelare som kommer ut med den. Finurligt gjort utav Månegarm som lägger en studspuck mot mål. Svår passning där för Hansson att kunna ta emot från Halvarsson, men... Slås av. Hansberg fångar upp den. Och det är öppet mål när att Sebastian Thors når upp den. Så vi vänder åt andra håll istället. Persson. Och med sig
Lindqvist för bortre. Får inte fram på någon passning. Kommer sätta in en kontring här. Ja, bra hemjobb utav Persson sen. Tar ny fart igenom in i anfallszon. Håller i. Öppnande passning upp till Björk som håller i. Vågar inte ta avslutet. Persson igen. In framför kassen. Nära hitta Norberg. Långt anfall för Borlänge här nu. Trötta Köpingsspelare. Så man kan utnyttja det här i Borlänge. Gabavi. Håller i. Ja, trötta ben nu hos Köping. Borlänge spelar runt. Ja, man får ut pucken där Köping. Till slut. Välbehövligt. Vila för dem. Och Borlänge sätter fart på en gång. Ja, känns som att Borlänge har en helt annan kontroll på matchen just nu än vad man såg i första perioden. Ja, precis. Spelar mycket tryggare och... Ja, skapar lägen så fort man kommer in i anfallszon också. Farlig styrning där sen. Ja, nära att man får dit en kontring. Bemström tappar den. 3-2 här för Köping. Om backen kan följa med upp. Då kommer passningen lite för sent mot Roslund. Byström. Hansson. Släpper inte Östman. Hittar in i mitten där och nära att Monegarn får läget. Men nu vänder det igen. Ja, lite själv där. Byström. Fångar upp den. Ja, smart gjort av Robin Byström. Får tid att gå. Lugna ner spelet. Östman tillbaka. Inte Persson. Kan han hitta på. Hitta Thor! Och det är bra Thor. Kan ha gjort mål i boxplay där på länge, men... Skottet lite för mycket mitt på där. Du blir vinnare med 710 kronor och det är på nummer 545. 545. Borlänge fulltalt igen. Där är Borlänge fulltalt igen. Persson laddar bössan utanför. Ja, snyggt gjort det av Hans Persson. Han tar ner den på... Först med handen och sen på volley och håller pucken. Persson håller i. Kliver runt. Lägger mot mål. Thor fångar upp den där. Lindqvist fångar upp. Köping försöker sätta till en kontring men Borlänge är hemma med ingen icing puck. Borlänge börjar om. Trampar ny fart. Östman. Ja, tappar den men... Fångar upp den sen håll. Två 2:30 kvar av perioden. Spelar bowling med fjärde kedjan här igen. Här då. Norstedt. Och Johansson. Han har varit inne på isen flera gånger ihop nu. Jag vet inte om de har ändrat om någonting i kedjorna där. Tror inte jag sett Erik Johansson på en stund. Kan det vara så att Johansson har klivit av också? Persson. De här ser fint med skridskon. Vi är uppstoppad där. Bra försvaret av Norstedt sen. Tung tackling av Lindqvist där. Fick Gustafsson känna. Minuten kvar av andra perioden alltså. 4-0 fortfarande till Borlänge. Ek. Ja, nära att han hittar fram till Gustafsson där. Eller Johansson, förlåt. Pucken ligger lös. Ja, vi Köping som kommer loss till slut. Ja, försöker hitta första luckan där Gustafsson, men
Johansson går inte på den. Ja, nu är Johansson inne på isen i alla fall. Då var det bara kanske någonting med byterna där. Ja, inne med, eller har han bytt med Persson rent av bara att Elfsberg, Galbavi och Johansson spelar ihop nu. Kan vara så. Testa någonting nytt kanske. Och vi har slut. Man har haft lite lägen i powerplay Köping, men har inte riktigt fått att fungera och inget mål där än så länge. Jag har haft problem under säsongen med powerplay-spelet också. Visar väl då fortsatt det här konstigt tycker jag ändå med det spel man har, material man har. Här då, kan man skapa någonting. Jörgensen tar sig hela vägen, men nej, det var inte Jörgensen, det var ju Pettersson som har Persson, kan han få med sig den? Han lämnar den till Thor. Friska ben på isen efter ett långt tryck. Och Borlänge slår en icing puck efter femmålet, så ser man sin chans att kunna rå på hemmalaget här. Ja, de har fått riktigt bra press här efter första. Oj, farligt när Jörgensen skickar dem mot Johansson. Inte riktigt kontroll på den. Återigen Johan Ek som Johansson får spela stabilt. Ja, riktigt bra öppning utav ja, fin öppnande passning av Björk. Den andra gången i matchen han slår en sån där lång diagonalare genom hela banan. Ja, Galbavis passning till Lindqvist når inte riktigt hela vägen. Björk hittar upp till Galbar. Skarvar man sen efteråt. Ek, sen man kan vara först på den. Återigen slarvar man hemmalaget. Här då får man chansen. Karlsson. Johansson är på Norstedt. Missar skottet. Han får behåller den precis innan Byström är där och försöker stjäla den. Ja, Köping som vinner det till slut. Ja, nära att man når fram den passningen. Berg som kröp in i mitten där, men stack iväg lite för långt. Här då, Borlänge. Hansson! Oj, vilken fin räddning av Olasson. Och sen på returen! Ja, det är ju ett slarv från gästerna istället som öppnar upp den här chansen. Och till slut så krigar han. Samma sak för hemmalaget som skickar in en ny powerplay-formation. Och till och med Marcus Persson är poänglös här ikväll, det är han. Så matchen är väl förmodligen avgjord, men får se om vi får se några fler mål här i Borg Ishall. Här kommer Galbavi, har med sig Elfsberg. Där finns Persson! Rör! Vi pratar om tondemålet för säsongen! Och vilket spel då! Ja, en riktigt fin passning av Matej där. Galbavi hittar över till Elfsberg. Lyckas få ner den. Kan vända här. Ett mot ett situation. Ek ska han bli tre mot skytt. Han fintar bak. Ja, bra försvarsputa Lindqvist där. Först fintar Lindqvist, men Lindqvist fångar upp andra läget där och styr bort Ek snyggt på ett bra sätt. Holm. Han är med sig Tors.
Oh, tung tackling på Holm där och vi har... Lukas Gustafsson, utvisad 2 minuter, Borlänge. Och nummer 9 i Borlänge. Marcus Björk, utvisad 2 minuter, Nils Kontakt. Mm. Snacka till sin utvisning, Björk. Det var ju synd för hemmalaget som annars hade haft ett powerplay-spel. 4-4 istället nu och chans till reducering på en gång här för Köping. Berg. Transporterar upp Galbavi. Spelar de ihop igen här. Galbavi, Persson och Kjellsberg. Kjellsberg har en Jörgensen på sig. Lyckas göra bra. Två minuter kvar av tredje perioden. Persson lägger en på mål. Styrs, tar väl någonting utanför. Ja, nu vill de ha utvisning på Persson där med en liten hög armbåge, men ingen åtgärd. Spel 5 mot 5 nu, sista 40 sekunder av matchen. Så Köping kan hitta på någonting här i slutet. Reducera ytterligare en gång.